do you want? See everything. And this all you want. Try to get a friend to take it on. Vi som står här och tänder ljus och besegrar folk varje lördag på kaffet. Vi protesterar. Snart så vi möter Macbeth. Att se diktatorn i ögonen, alltså se Macbeth i ögonen, inte liksom falla för det här fällan att tala om ondskans apoteos, ondskans furste, ondskan. Han är inte egentligen så. Fin är ful av fulhet. Fin! Fin är ful. Och fin är fin av ful. Våran tid var de här vålden som är då oprovocerade. Det måste ju finnas en förklaring. Som vi pratar med våra grabb om varför det görs. Det talas ofta om det meningslösa våldet. Mm. Jag ser det inte så. Utan om någon människa sticker ner en annan på gatan, va, så kallas det detta meningslösa våld. Men det finns en samhällelig bakgrund till detta som förvisso inte är meningslös. Va? Den är fylld av meningar. Va? Och det representerar häxorna för mig. Va? Inte på det sätt att de är skyldiga, utan de så att säga lockar människan in i konsekvenserna av sitt eget tänkande. Va? Flyg nu i dunstra dimma! Macbeth är en människa som bekänner sig till trohet, till de eviga idealen, till makten så som den är organiserad i riket vid det tillfället, till troheten mot kungen, mot systemet. Men vad som drabbar honom är det faktum att han har inte bara mördat en människa, utan han har mördat allt det han tror på. Allt det som var rätt och riktigt, va? Vem är det där? Han dryper av blod.
Berätta för din kung hur slaget stod när du gick härifrån. Det stod och vägde. Som när två trötta simmare har klamrat sig vid varann och inte simmar med. Idealen nu för tiden är så konstiga. Jag vet inte hur det har varit förr i tiden, eftersom mina ideal, de har ju skapats av den här tiden. Och den här tidens ideal verkar på något sätt att vara så känslolös som möjligt och kunna ha distans till allting så mycket som möjligt. Det verkar vara idealet. Och då förstår inte jag riktigt vad min generation och vad de som är yngre än vad jag är har att se upp till. Jag menar, det finns, vad har vi för hjältar liksom? Vi har inga hjältar. Macbeth, tappre kallas han med rätta. Trotsade lyckan, svingade sitt vapen som ångade av blod och högg sig iväg genom allt folk som tapprhetens gunstling rakt fram till skurken. Och utan hälsning eller avskedsord, han sprättade upp honom från naveln upp till käften och spikade hans huvud på vårt värld. Macbeth, min frände, ädlast bland de ädla. Sven Wolter är kanske en hjälte, jag vet inte. Har vi några idrottsstjärnor, Gunde Svan, jag vet inte. Idrottsstjärnor liksom blir hjältar. Men det är inga människor som... Jag menar, Sven Wolter, han är skådespelare. Men Banco och jag kommer direkt efter att ha stått och huggit ner 70 000 norrmän, va? För vi är de två krigshjältarna, va? Den övriga krigshären har ju varit så att säga staben som har stått med kikare och glott på flera kilometers avstånd och berätta om Bankos och Macbeths hjältedåd. Och min idé om Macbeth är också att han är i grunden en oerhört hederlig, duktig, präktig, kanske rent av lite tråkig general. Ingen sån här paradgeneral, ingen, utan han är den verkliga hedersmannen som plötsligt drabbas av idén om att varför kunde inte jag då bli kung? Pjäsen är ju sån här, va? Vi har just fightats, va? Och är på väg tillbaka så möter vi häxorna, va? En trumma? En trumma? Macbeth! Ödesystrar hand i hand hastar över hav och land, går så runt och runt i ring, tre för dig och tre för mig och tre till nio hela sig. Kan, vad är ni? Skyldig, Macbeth! Var hälsat tan av glamis! Skyldig, Macbeth! Var hälsat tan av kodor! Skyldig, Macbeth! Som ska bli kung därefter! Häll er två! Macbeth! Säg bara häften. Vem är det som kommer med spådomar idag? Vem är det som levererar så att säga material för vår tids Macbethar? Häxorna, vad är häxorna? Ja. Är det viva? Men det... Menar, som Ralph nu säger, det är ju massmedia, video, och det är också... kan ju sätta igång en process. Därför kommer vi att jobba i början med häxorna på bildskärmar som associerar till medievärlden, till den form av häxeri som finns i hela informationssystemet. De är tidens uttolkare. De är såväl journalisten som psykologen, undersökaren. Alltså,
och sätter igång den här processen i, som efter att avläst vad som pågår inne i människorna på något. Dina barn ska ju bli kuggar. Du ska själv bli kung. Och tal av kådor, var det inte så? Det var så de sa. Kungen har hört om din triumf, Macbeth. Om han inser vilken risk du tog i striden mot rebellerna, då kämpar hans häpnad och hans lovord med varann. Och som ett pantbrev på en större heder bad han mig hälsa dig som tan av kåder. Jag säger alltså helig, ädle tan av kåder. Va? Kan satan tala sant? Välkommen hit. Jag har planterat dig. Nu vill jag få dig att växa rikt och uppbyggt. Släkt, söner, tader och ni som sen står närmast, hör nu på när vi slår fast vårt rikes tronföljdsordning. Malcolm, vår äldste, ärver kronan. Därför utnämns han nu till prins av Cumberland. En nyans av för att bli förbegången som äldre, som bevisligen statens räddare. Jag kunde åtminstone bli utnämnd till prins av Cumberland, eller möjligt tänkbar nu i samma ögonblick som han höjer upp mig. Så kuttar han av befordringsmöjligheten, för efter kåren finns bara kung. Mm. Den säkraste källa att de besitter mer än mänsklig kunskap. Jag får av häxorna och jag ger det till dig, va, i brevet. För det är där jag tror hela tiden att det händer med dig. Wow. Medan jag stod att slagen av häpnad kom sändebud från kungen och kallade mitt tal av kådor. Samma titel hälsade de tre ödesystrarna mig med och visade mig dessutom min framtid och sa: heldig som ska bli kung. Detta har jag velat berätta för dig, min käraste kompanjon i upphöjelsen, för att du inte ska gå miste om din andel i glädje genom att förbli okunnig om den ära som har utlovats dig. Göm dig i ditt hjärta. Farväl. Glamis är du. Och Kodor. Ska bli det du är lovad. Macbeth har en insikt från början om att det här inte kommer att gå bra. Men ändå handlar han. För att han ställer mot varandra drömmen om att få makt, drömmen om att bli kung och insikten om att den som gör så här kommer att hamna i svårigheter. Men han liksom, och därför behöver han en kraft utifrån som ska skjuta honom över hans tvekan. Och den kraften är Ladyn, som från början vet att han inte själv har kraft att göra det. Han har inte kraft att bli mördare själv. Men det vill jag vackla. Den är för spädd med mänsklig godhetsmjölk för att gå närmsta vägen. Stor
Det du vill nå. Du saknar inte ärelystnad. Bara den ondska som ska till. Hon utgår ju inte ett ögonblick från egenvinning annat än via Macbeth. Jag menar, hon ska bli drottning, men hon blir det via att han blir kung. Klart att det är att hon är gift med honom. Men att bli drottning eller så vidare, så att jag menar, det är också en tillfredsställelse för henne själv att kunna nå så långt. Inte bara genom kärleken till Macbeth. Så kom. Ni andar som dödens tankar styr. Riv ut mitt kön! Fyll mig nu från gässan ner till tårna med vidrig grymhet. Kom till mina bröst, ni mordänglar, och gör min mjölk till galla. Kom, mörka natt, svep in dig i en helvets rök, så inte min vassa kniv kan se det sår den gör. Och ingen himmel kika genom täcket och ropa, vänta. Ta hans svärd. Men det med svärdet är ganska bra. Alltså det här som svärdet förenar helt plötsligt till en mekanism att det blir nästan en symbol för att du tar det här. Du går runt honom liksom så här att du liksom får en det här. Det här är för mig ett slags repetitionsteknik. Att vara så öppen och på ett sätt och vis fri. Att jag, eftersom den idén kom från Sven, att han skulle ha svärdet. Och så plötsligt ser jag svärdet och så ser jag svärdet som kors. Och då är det med samma liksom, då far mina associationer iväg. Så att jag bygger om scenen kring den här bilden istället och få liksom fram någonting annat. Det är helt det är en bildassociation. Glavis. Store kodor. Behovet att göra honom stor. Ja. Kvittrande alltså. Ja, att göra honom stor. Det jag, din lilla kvinna. Mm. Och nu, du är så stor. Och nu ska du bli ännu större. Nå, du tar nu till. Större än båda, Erik. Nästa hälsning. Ditt brev har lyft mig. Du har fört mig bortom det blinda nuet. Och jag känner redan hur ögonblicket fylls av framtid. Min käraste älskling. Tankar kommer hit ikväll. Och reser. När? Imorgon. Alla vi stängt. Sen har ju Duncan varit så mild i all sin maktutövning, så ren i allt sitt värv att hans förtjänster kommer att ropa högt med änglatungor sin straffdom över den som tog hans liv och ömkan som ett naket nyfött barn, gränsle på blåsten eller skyns kiruber, ska komma ridande på vindens hästar och blåsa in mitt dåd i varje öga tills stormen dränks i gråt. Det säger han innan han begått mordet. Redan där har han alltså börjat tvivla och drabbas av den här psykiska åkomman som leder till
att han så småningom ser synen när han dessutom mördar sin bästa vän. Banco. Vi driver inte den här saken längre. Häktaren heter att mig. Och jag har vunnit gyllene ord från folk av alla slag. De vill jag bära när de glänser nya. Och inte kasta dem så snart. Så är det alltså. Du älskar mig, Macbeth. Är du så rädd att vara samma man i mod och handling som du är i begär? Tänker du vinna det som du själv ser som livets krona? Och ändå leva som ett ängsigt träd som går som katten till den heta gröten och låta varje sånt jag vill så följer det. Jag vågar inte! Lugna dig! Jag vågar allt en man kan våga. Våga mer är det rättsligt. Åh, vad var det då för djur jag hörde på den gången du la fram din plan för mig? Då, när du tog det steg, då var du man! Och runt honom sen. Vill du bli mer än vad? Han måste känna sig ohyggligt ställd av detta. Ja. För att plötsligt är hon man. Ja. Plötsligt är det hon som är man som säger liksom vad, så här ska man vara, så här ska man göra. Hon handlar som en man. Hon tänker, hon gör allt detta. Medan han liksom vacklar och tvekar. Om det slår fel. Slår fel? Skruvar du upp ditt mod till sista hacket så slår det inte fel. När tanken sover, han somnar snart, han har rest långt i natt, idag. Ska jag ta hand om männen i hans livvakt och fylla båda två med vin och öl? Där sen de ligger och sover som två svin. Vad kan vi inte då ta oss till med Dankan, du och jag, när inga vakter finns? Fulvar. Får inte tala om de två fyllorna som får ta skulden för vår bedrift. Föd bara gossen om. För av ditt järva stoff kan inte formas annat än män. När vi har blodat ner de sovande och använt deras dolkar. Visst kommer folk som ser dem då att tro att det är de som gjorde det. Kan vi inte ha en köre, alltså inte plötsligt få en tändning på varandra? Du funderar hela tiden Det finns en tändning, alltså när du har sagt detta om... För bara gossvara på din järva stoff kan inte formas annat än män. Och så kommer detta liksom där. Det är fem jag blodat ner. Ja, så mitt inne alltihop. Han tänker hela tiden på fast han är mitt inne i detta. Så tänker han hela tiden på modet. För att ditt järva stoff kan inte formas annat än män. Jag ser den erotik som finns här som att en av deras tomhet, deras hunger efter erotik är också en annan sak som leder dem till deras maktlystnad. Det är ändå ett trött äktenskap, men det här gör att de får ändå en kick. Det blir liksom euforiskt. Det är liksom det här tillsammans och så klättrar de och så får de. Ett sista möjlighet i livet att bli någonting annat. Mm. Du är halva jorden som död, du är halva jorden som död. Och onda drömmar sipprar. Onda drömmar. Sipprar. Du är halva jorden som död och onda drömmar sipprar in genom sömnens draperier. Häxor hyllar sin bleka häckade. Och motet. Spöklikt. Och spöklikt smyger det och spöklikt smyger det magra modet lönnligt växt av vargens och spöklikt smyger det magra modet växt av vargens
ständigt lämskt och lystet emot sitt mål. Shhh, du fasta mark, hör inte mina steg. Glöm vart jag går, för jag är rädd att stenarna ska skvallra om var jag är. Det som har gjort dem drukna gör mig järv. Dörren är öppen. Dödens förbud som skrivs på den stolken la jag så att han inte kunde missa dem. Han såg så djupt. Hade han inte liknat min far, hade jag gjort det själv. Min make! Nu har jag gjort det. Och tvätta bort det där du har på handen. Varför tog du med dig dolkarna? De måste ligga där. Gå in med dem och smeta blod på vakterna. In dit. Jag törs knappt tänka på vad jag gjort sen igen, kan jag inte. Vekling! Då tar hon dolkarna och går in och blodar ner dem. Kommer in nedblodad tillbaka. Där är hon stark. Där är hon oerhört. Men för att göra detta måste hon besegra så mycket i sig själv att ingenting blir kvar. Min hand är lika röd! Skulle skämmas om hjärtat var så blekt som ditt. Vi bultar på södra porten. Vi går in till oss. Alltså det måste bli en orgie i tvätt som blir där det blir blodigare och blodigare hela tiden. Ja. Nu gäller det ju att rädda liksom spillrorna. Ja. Kom. Hejar oss. Svårare är det. Stå där och dröm. Kom nu! Alltså det är mycket mer av det. Sen kan du dra ner honom och så hjälper du honom sätta händerna i vattnet. Tvätta. Han, och så gör han själv något ta och fatta. Det bara blir mer och mer och det kommer på kläder, det kommer överallt. Kan inte som Lady Macbeth önskar luta sig tillbaka och säga, nu har vi gjort ett bord och sen är det bra, nu ska vi bli ett bra kungapar, nu ska vi göra reformer för folket och så vidare. Därför att han har brutit med varje möjlighet att göra detta, för han har brutit med sin innersta tro. Och då finns det bara en väg längre ut på detta smala rev av tid. Han har sagt upp sitt samhällskontrakt. Han har sagt upp det. Sen sätter han igång det andra mordet mot Banco. Men inte heller, också där så tar hans dåliga tankar över handen och han ser Bancos vålnad. Och precis på samma sätt går det vidare hela tiden. När systrarna först kallade mig kung sa han åt dem att han också ville bli spådd. De siade att han blir stamfar åt en kungaätt. Min krona skulle aldrig bära få. Helvig! Mindre Macbeth! Och större! Ej så gynnad! Långt mer gynnad! Själv aldrig kung! Du avlar! Kungar! Här är två! Macbeth! Är det så? Så är det för Bankos barn som jag har sålt min heder för deras! Välgång har jag mördat Duncan
och drängt min samvetsfrid i bitig alla och gett min enda odödliga själ i satans våld, allt för att göra dem till kungar, göra Bankos barn till kungar. Nej, öde kom då hellre upp i ringen och slåss in i det sitt. Vem där? Om högst en timme ska ni få reda på var ni ska stå och likaså om det exakta klockslag när det ska ske. Det måste bli ikväll, en bit från slottet. Ingenting får kopplas ihop med mig. Frederik, bakom! Fly, Flöjens! Fly! Så du kan ämnas! Deras skurkar! Det är bara en. Hans son kommer fram. Då missar vi den bästa halvan. God aptit, mina vänner! Välbekomme! Skål! Skål, Ers Majestät! Vill inte Ers Majestät sitta ner? Här satt nu blomman av vårt land församlad. Om bara vännen Banco vore här. Jag kladdrar honom hellre än att jag hör att det har hänt honom någonting. Skäms! Står du där och grimaserar för dig, en vanlig stor? Ser du inte? Där! Titta, Helga! Nå! Det var inte jag! Nej! Sluta nicka med blodigt vanna mot mig! Bort min åsyn! Ner i jorden! Bär bort hemska skogar! Bort tomma skyn! Så. Bara det försvinner så blir jag man igen. Nej, stanna kvar. Stanna kvar. Lägg dig nu borta nu. Du bröt dig fäste med dina konstigheter. Så godnatt. Fäste i en viktig rang och fick rätt med bara gå. Godnatt. Måste jag faktiskt inte bli bättre snart. Bara godnatt. Till alla. Den scenen då som kommer efter banketten, när de möts sin blick och när de förstår att nu är det på väg att gå oss ur händerna. Och när hon städar upp efter, det är som att städa upp hela sitt liv. När hon plockar ihop de här och allting från en fest. Och det finns, det är bara spillare kvar, det finns ingen. Så där börjar ju hennes tomhet. Men först ska jag till systrarna. Nu måste de säga mer. Nu vill jag veta allt. Hur hemskt det än må vara. Du saknar sömn. Naturens läkemedel. Kom då. Vi sover. Häxscenerna är vändpunkter. Den första laddar Macbeth med hela den grundprocess som scenen handlar om, som pjäsen handlar om. Detta att bli kung. Detta att få makt. Som han har i sig men som han uppmuntras till av häxorna. Och den andra scenen sätter igång honom
i det som Hekate talar om, självförtroende, den självsäkerhet som han måste ha för att fullfölja sin mission. Bubbla, bubbla, und fördubbla, skikten, skikten, skjut och bubbla. Bubbla, bubbla, und fördubbla, skikten, skikten, skjut och bubbla. Hemliga och svarta midnadshäxor. Vad gör ni? Han är övertygad om, eftersom häxorna säger det, att först varnar de honom för Macduff. Sedan säger de att han kommer inte att stå obesegrad ända tills Burnhams skog går mot Dansinen. Och ingen av kvinna född kan besegra honom. Hur skulle det gå till? Vem kan få träda tåga som de vill? Vem värvar skogen? Skönt. Nu andas jag. De dödas uppror kommer först en dag som träden bryter upp och går. Macbeth ska leva i sin makt tills han har sett sin ålders sol gå ner. Det här är hans önskedrömmar. Drömmen om att förbli obesegrad. Och det är den som driver honom ut längst på och ger honom kraft än till slutet. Ja, han behöver veta, han behöver riktning. Va? Då går han ju inte till Lady Macbeth senare, utan då går han ju till häxan. Så att kärleken kanske tar slut i och med första mordet. Som jag ser det så är Ladins tragedi och sjukdom helt enkelt det. Hon spränger sig själv i ett försök att vara stark utan att vara det. I ett försök att vara ond utan att vara det. I ett försök att vara hård utan att vara tillräckligt hård. Det är ändå ett friskhetstecken att hon blir vansinnig, för det är ju en skuldbelastning. Hon förstår att hon har begått ett brott som man måste ta avstånd ifrån. Och det är ju ändå ett friskt beteende utifrån handlingen, hur man blir efteråt. För skulle det vara så att, ja, det finns ju många exempel på sådana som inte ångrar det de har gjort. Och det är ju jäkligt otäckt alltså. Med människor som inte ångrar och inte förstår vad de har gjort. Då är det... Englandsscenen vi drar ner en bild som är liksom idyll. Och i denna idyll med slott och vackra hus och gräsmatta. Där finns vitklädda människor som spelar fjäderboll. Och till denna kommer en svart dyster Macduff med sina bilder från Skottland. Kom så sätter vi oss här i skuggan och gråter ut vår sorg. Nej, låt oss hellre ta tag i svärdet och som tappra män slåss för vårt fallna land. Macduff vädjar till Malcolm att komma hem och befria landet från Macbeth. Det är vad scenen handlar om. I nästan alla analyser av den här scenen, eller av Malcolms figur, så har nästan allting gått ut på att Malcolm är en entydigt ljus och positiv figur i motsats till Macbeth. Alla som har hållit en pistol, en riktig pistol, skarpladdad i sin hand, känner någonting som kittlar någonstans. Alla som någon gång får makten i sin hand, så tror jag att det kittlar någonstans någonting, hur goda. Eller ska vi se
att det finns inom Malcolm finns också olika möjligheter som kan bli olika i olika situationer. Även den ädlaste kan nog ge vika när kungen brukar makt. Macbeth, förlåt mig. Vad jag än tänker så är du den du är. Änglar är vita fast den bästa följ. Även om ont ser ut som gott förblir ju det goda sig likt. Jag har mist mitt hopp. Och det är kanske där jag fann mitt tvivel. Hur kan man bara lämna fru och barn? Det käraste man har, utan beskydd, utan att ens ta adjö. Snälla, du tar inte vid dig av det här jag säger. Jag vill ju bara vara säker själv. Han är så passionerad i kampen för sitt land att det viktigaste det är att resa till England och få hem Malcolm. Att han nästan glömmer sin familj för ett ögonblick. Det privata är inte viktigt för honom just då. Landet är viktigt. Han älskar inte oss. Han är onaturlig. Minsta fågeln gärdsmyg stannar kvar hos sina ungar för att försvara dem när ugglan kommer. Nej du, det där är rädsla, inte kärlek. Men du ser ju också hur ett sånt här inbördeskrig slår sönder alla relationer också. Jag menar, hon tror ju att han är en förrädare som har flytt. Medan han ju, Macbeth ju åker med de bästa föresatser. Var far en förrädare, mor? Ja, det var han. Vad är en förrädare? En som svär en ed och bryter den. Va? Ja, en som ljuger när han svär på någonting. I alla som svär och ljuger förrädare. Varenda en som gör det är en förrädare. Och förrädare ska hängas. Macbeths slott ska jag ta med överraskning. Jag stormar Fife och låter svärden slakta hans fru, hans barn och alla arma själar som är hans efterkommande. Nog pratat jag gör det innan föresatsen svalnar och inga flera syner. Titta vem som kommer! Landsman, jag känner honom inte. Ross, min kära frände, välkommen till England. Nu känner jag igen honom. Må Gud ta bort all främlingskänsla med oss. Amen. Vad är det senaste? Ett sorgebud som är en timme gammalt visslas ut. Var stund kommer ett nytt. Hur mår min fru? Jo, bra. Och mina barn? Också bra. Då har tyrannen lämnat dem i fred. Ja, de var i fred när jag gick därifrån. Så fåordig du är. Säg ut, hur är det? Vad gäller det? Någonting som rör oss alla eller är det någon enskild som har drabbats? Var och en har del i sorgen. Men den största parten är din, Macbeth. Om det är mig det gäller, håll inte inne med det. Säg det fort. Din borg är tagen. Dina barn, din hustru är slaktade som djur. Skulle jag säga hur det gick till, då la jag dig till högen av dödat villebråd. O gode Gud. Att varje kväll skära halsen av ett barn som dessutom strax innan har blivit väldigt omtyckt, för att inte säga älskad av publiken, och så går fram och skära halsen av detta barn. Det är ju en nästan till omänsklig handling att kunna göra det, och som skådespelare måste man ändå göra det på riktigt. Man gör det som om man skulle döda detta barn, och då undrar man hur fan kan man göra en sån sak. Mitt barn har börjat. Är den på? Nej, det är inte den. Jag har en som är... Har du inte sett den som jag har? Det är en litet hål längst fram här. Och så är det en sån blåsa som man trycker här. Då kommer blodet ut. Det gör inte ont heller. Nej. Nej, det är bra. Vad stark, Macbeth. Du har något att hämnas. Det botar nog din sorg. Han har inga barn!
mina små. Du, sa du alla? Satans rovdjur! Alla. Dina små kycklingar och deras mor togs i ett enda svep. Här sa du som en man. Ja, det ska jag göra. Men också känna sorgen som en man. Jag måste minnas att det fanns någonting som var det käraste jag hade. Gud såg alltså på och gjorde ingenting. Det var för mig de dog. Det var mitt fel, det var för mig de dog. Det var för mina synder, inte för deras, som slakten föll över dem. Gud, ge dem frid. Gör ett slipsten för ditt svärd. Vänd sorgen i raseri. Släpp fram ditt hjärtas vrede. Jag kunde gråta som en kvinna gråter. Jag kunde skrävla om mitt hat. Men himlar, ge mig nu inget uppskov, utan ställ mig mot Skottlands onda genius. Bröst mot bröst på svärdslängshåll. Om han kommer undan, må Gud förlåta honom. Manligt talat. Vi går till kungen. Trupperna står klara. Blås till trumpeterna ett härligt ljud. Ni dödandets och slaktens förebud. Jag vill ha ihop de här scenerna till ett enda komplex som där, liksom, där rytmen börjar liksom gå upp. Därför att den här slutstriden som finns här är ju på sätt och vis väldigt, den är ju väldigt obetydlig. Det är ju inte någon sån där jättekamp som avslutar det här, utan det är liksom hela den här uppmarschen som jag vill ha, liksom att man får en sån här puls som växer. Men jag tror att du måste spela med det också. Du måste känna närvaron av en ring som slutar sig om dig. Utan att se dem. Du har dem där. Du vet att de finns. Liksom, alltså, du känner hela tiden deras närvaro, den ring som slutar sig om dig. Blås i trumpeterna! Ett härligt ljud! Ni dödandets och slaktens förbud! Vad heter skogen här framför oss? Den kallas Burnhams skog. Se till så varje man skär av en gren och håller framför sig. Då ser de inte om vi många eller få. Deras rapporter blir helt förvirrade! När han sträcker ut handen, då händer det. Och sen för han det med sitt ansikte vidare till Macbeth och säger: det var vad jag såg. Ers majestät, jag skulle rapportera det här som jag vill säga att jag såg. Jag vet inte hur. Säg det då. Jag stod och höll upp sig på kullen och Burnham till. Plötsligt tyckte jag att skogen började gå. Du ljuger, skurk! Gör med mig vad ni vill, men det är sant. Man ser den komma på en halvmils håll. Faktiskt en skog som rör sig! Släng grenarna och visa er som de männen ni är. Om han har sett det. Om hans ord är sanna. Då är det lika lönlöst. Fly som stanna. Jag är trött på solen. Livet söver. Om ändå världens undergång var över,
Ring i larmklockan! Till vapen! Kom vind! Kom hämndens tid! Vi ska åtminstone få död i strid! Lycka till! Nu ska tyrannen inte undgå oss. Må vi bli slagna om vi inte slåss. Usling! Han var född av kvinna. Förtvivla då. Berätta för den onda ängel som du tjänar att Macduff blev skuren i förtid ur sin moders liv. Förbannas över de orden. För de var övermannat. Mannen i mig. Men när jag såg Chauchescu på det, då fick jag liksom just, det fanns någonting i det som förde tanken till Macbeth och till det här, till det definitiva slutet. När en människa plötsligt står på den punkten och vet, här är det slut. Här är min historia slut. Här har jag ingen möjlighet. Ett mord kräver ett annat mord, kräver ett tredje mord, kräver ett fjärde mord, kräver ett De här historierna upprepar sig, kommer igen på andra sätt. Historien slutar inte här med Malcolm. Därför låter jag häxorna komma tillbaka i slutet. Vi vet inte vad som kommer att hända efter det här. Världshistorien är inte slut med detta. Ska vi få en annan värld så måste vi bryta denna... Detta rullande hjul alltså. Vi måste bekämpa maktens människor. Både de som vi har inom oss och de som vi ser utanför oss. Turning and turning within the widening gyre. The falcon cannot hear the falconer. Things fall apart. The center cannot hold. And a blood-dimmed tide is loosed upon a world. Nothing is sacred. The ceremony sings. Innocence is drowned in anarchy. The best like conviction, given some time to think. And the worst are full of passion without mercy. Again.